Mixer, nu har vi ridit i snart 2 dagar och inte sett skymten av dina kompisar. Kan vi inte slå läger och pröva göra pannkakor själva? För det första är det inte pannkakor vi ska göra utan pannkakor. Det är en stor skillnad. Och för det andra... Okej. Pannkakor då. Men det spelar ingen roll. Jag tycker ändå att vi borde... Lyssna. Det kommer från salonen där borta. Det var det jag visste. Det är Buffalo Mozzarella och hans gäng. Skynda dig, Johanna! En matskedd socker, 2 ägg lite salt, 4 matskedar smör, 2,5 deciliter mjöl, 2,5 deciliter mjöl, 3 deciliter Okay now. Smält smöret och häll i mjölken. Låt det bli fingervarm. Ta en bunke, knäck ner äggen. Häll ner mjölken och smöret och vispa det jämnt. Blanda ner mjölet, sockret, bakpulvret och saltet och rör om. Do it. Sen är det bara att steka pannkakorna. And hey! Glöm inte bort att servera med smör och lönnsirap. Now. Good luck to you. One more tread sucker. 2 egg lite salt. Yes, sir. 4 more tread smör. 2,5 deciliter mjöl. That's right. 3 deciliter mjöl. And last but not least... Bakpulver. Stop this music right now. Now, which one of you is Buffalo Mozzarella? I'm Buffalo. Who wants to know? Well, a little bird whispered in my ear about pancakes. Mixer, det här börjar bli för läskigt. Mm. Vi har ju receptet nu. Kom, vi sticker. Mm.